favoriten Svinten, nummer 13 alltså, har blivit struken precis alldeles före start. Det var nämligen så att vi hade en omstart och Svinten trampade sig illa. Veterinären och tränaren bestämde sig för att hästen inte skulle komma till start. Favorit istället är nummer 14, Lappnils. Lappnils står i 2,5 gånger pengarna. Det här loppet är rätt så öppet skulle jag tippa på. Det är nummer 2 Jämtmönter som får ledningen. Får nummer 4 Lundbläsen närmast. Därefter sen nummer 5 Rasol, 1 Gimla Gött. Så mycket snabbt har Karpen nummer 8 startat och så har Lappnils galopperat långt, långt ner i kön. Fick det inte alls att stämma, varken provstart eller värmningar. Som sjätte häst följer sen invändigt nummer 6 Sjungjola. Men det är alltså nummer 2 Jämtmönter i ledningen före nummer 5 Rasol och nummer 4 Lundbläsen. Som fjärde häst invändigt är det nummer 1 Gimla Gött. Utanpå den sitter Karpen nummer 8. Han kör första 500 efter 30 har jag på min klocka. Bra tempo alltså. Favoriten Lappnils är alltså runt 150 meter efter tätklunga. Tredje häst upp invändigt är nummer 6 Sjungjola. Men det är alltså nummer 2 Jämtmönter som får hållas i ledningen. Bakom följer nummer 5 Rasol. Mot första varvet som fortfarande verkar hålla bra tempo. Ja, det ligger runt 1.30. Nummer 2 Jämtmönter står i 100 gånger pengarna. Så 100 gånger i odds på nummer 2 Jämtmönter som där börjar sista varvet. Före nummer 5 Rasol och nummer 8 Karpen. Så följer Sjungjola nummer 6 invändigt till det tredje paret. Tar på utsidan nummer 4 Lundbläsen. Följer också Gimla Gutt i det fjärde paret utvändigt. Kommer attack ifrån kön. Nummer 7 Pia Express är det som går till attack mycket fort. Bakom den följer nummer 9 Kåre Botnia med. Det är alltså Pia Express ute i fjärde spår. Får svar utav nummer 1 Gimla Gutt. Invändigt och så ser det nummer 2 Jämtmönter ut att vara trött när det är 500 meter kvar, men det är då Karpen som har övertagit ledningen. Första 500 på sista varv går inte alls lika fort nu, det gick på 35. Det var kanske lite för fort tempot här. Som fjärde häst smyger nummer 11 Skarpfrid med, som jag tycker ser mycket bra ut i det här läget. Fortfarande alltså är det nummer 8 Karpen. Karpen har på utsidan Gimla Gött och så är det Pia Express som visar trötthetstecken. Så kommer attacken då här ute ifrån nummer 11 Skarpfrid. Men det är Karpen, det är Gimla Gött fortfarande. Så är det Skarpfrid mitt i banan. Men det är fortfarande invändigt Karpen som har grepp. Han svarar frenetiskt. Så kommer Gimla Gött och så kommer också Skarpfrid. Det kommer bli mycket hårt på mållinjen, men det är nummer 11 Skarpfrid som får greppet. Nummer 11 Skarpfrid och Alf Jonsson vinner V65-2. Ja, det där var ju en överraskning. Nummer 11 Skarpfrid alltså före nummer 1 Gimla Gött och nummer 6 Sjungjola. Vinner oddset 3,84.